Äspö kyrka nämns redan av Adam av Bremen år 1070. Troligen bestod kyrkan då bara av det nuvarande långskeppet som hade platt tak. Senare, under 1400-talet slogs valven i kyrkan. Det fanns under medeltiden förutom huvudaltaret även två sidoaltare på norra sidan helgat åt Jungfru Maria och på södra sidan åt Sankt Nikolaus. Under andra hälften av 1800-talet revs absiden och koret och man byggde det 27 meter höga tornet. Med detta fick kyrkan ett helt nytt utseende. När man efter omröstning i kyrkostämman väl beslutades sig för att bygga om skulle det bara vara till yttre och endast till en mindre del men som vid allt byggande tillkom oväntade åtgärder och medföljande utgifter och ombyggnaden blev därför betydligt mer omfattande än vad man först räknat och kalkylerat med. Så för att finansiera bygget sålde man timmer och tegel för återbruk och inventarierna gick på auktion. Byggmästare Malmros, som fick jobbet och han lämnade det lägsta anbudet, fick bland annat förhållningsorder om att han vid byggandet endast fick använda ”ordentligt folk” som det stod i protokollet. Vid ombyggnaden förstördes troligen en del medeltida kalkmålningar, men här finns ändå välbevarade kalkmålningar från 1500-talet, kanske skapade av den så kallade Evelövsmästaren. Målningarna hade ett pedagogiskt syfte. Då många av kyrkobesökarna inte var läskunniga var bibeln illustrerad med bilder på väggarna. Här avbildas bland annat den yttersta domen. I motivet står Sankte med nycklarna i handen och i Scener från helvetet syns djävlar som förlustar sig med kvinnor. Det mest ovanliga motivet är där Adam och Evas historia skildras. Här kan vi se den plöjande Adam. Textraderna här är inte på latin som vid de andra bildmotiven. Inte heller på svenska utan på en blandning av fornsvenska och fornnorska. Texten lyder i översättning ”Må var och en leva som bonde, så bad Adam han plöjde upp till två oxars värde. På målningen tycker tydligen den ena hästen att det inte är kul att dra en plog så han ställer sig på bakbenen med frambenen högt upp i luften som en cirkushäst. Det fragment av målningar som finns på norra väggen är äldre och troligen från 1300-talet. Här finns flera gravstenar. Framför altaret ligger en gravsten från 1339, över Esbergnius Arvetsson och hennes hustru Arfred. Den flyttades på 1800-talet och murades in i kyrkväggen, men har återfått sin ursprungliga plats. På altaret står en kopia av Bertel Thorvaldsens Kristuskonsolator. Predikstolen från 1598 har på de fyra speglarna evangelistfigurerna, från vänster Sankt Matteus Sankt Markus, Sankt Lukas och Sankt Johannes. Det medeltida krucifixet i triumfbågen var tidigare målat i vitt och svart och korset saknade evangelistsymboler. Korset byttes ut mot det nuvarande i mitten av 1940-talet. Den senemedeltida dopfunten låg i stycken i vapenhuset fram till det att kyrkan renoverades på 1950-talet. Då fogades den samman och fick sin nuvarande placering. På orgelläktaren syns det stora svenska riksvapnet från 1698 med Karl XII monogram. Ytterligare ett litet kungavapen med Karl XII vapen, som tidigare satt på en baldakin över predikstolen finns på kyrkans södra vägg. Det är möjligt att kungavapnen huggits av bildhuggare Johannes Andreas i denna verkstad i Malmö och sedan målats av Trued Månsson i Skivarp. Under det ena riksvapnet finns en gravsten över Marne Hansdotter som var gift med kyrkoherden Henrik Rasmussen Tinkel och som dog 1587. Denna gravvård är den äldsta kända gravvården över en protestantisk prästfru. 1878 beslutade församlingen att skaffa en orgel till Esbö kyrka. Valet stod då mellan att köpa en amerikansk fjäderorgel eller en piporgel. Då orgelbyggare Lundal i Malmö meddelade att han hade mindre piporglar under produktion bestämde man sig för en av dessa, trots att den amerikanska orgeln var billigare. 1941 fick kyrkan sin andra orgel byggd av A Magnusson i Göteborg och den gamla orgeln deponerades till Vemmenhögs härads fornminnesförening.